Välkomna hit för att lyssna på samtal. Det här är Svenska kyrkan och se människanscenen. Vi har biskop emeritus Claes-Bertil Ytterberg som ska samtala med Mikael Niemi som har skrivit en bok om väckelserörelsens dynamik som är både en skröna och en kriminalhistoria. Varsågoda. Ja, tack. Ja, tack så mycket. När jag fick reda på att Mikael Niemi hade skrivit en bok som hette Koka björn så tänkte jag att jag ska nog förbereda mig på en ny skrattfest. Det blir väl någonting som liknar populärmusik från Vittola. Jag vet att när jag läste den så var det nästan så att jag skrattade på med brock. Men den här boken är någonting alldeles annorlunda. Det här är en rik och mångfacetterad kulturhistorisk skildring utav den här miljön i Tornedalen. Den är mångbottnad med ett djup som man kanske måste läsa om den här boken flera gånger för att riktigt bottna i. Jag tycker också att man kan se en tom av vemod i den här boken, kanske till och med sorg. Jag vet inte riktigt hur det är. Men huvudpersonen i alla fall till att börja med, det är Lars Levillestadius. Och min första fråga är naturligtvis, hur kan det komma sig att man stannar för en sån gubbe? Ja, nej, han har faktiskt levt i Pajala sina sista år i prästgården. Det gamla prästgården som vi kallar för Levillestadiuspörtet. Och av en tillfällighet så växte jag upp bara 150 meter därifrån. Mitt föräldrahem låg alldeles intill, så jag har ju varit i pörtet som vi kallar det många gånger. Och han står staty i Pajala i parken där, har funnits där hela tiden. Omgivits av mystik och vördnad och stark religiositet. Han har liksom varit för stor för att kunna skriva om. Men nu på ålderns, medelålderns övre del så vågar jag mig på det. Och det var då dels att våga, för han är ju en av de största vi har där uppe. Men också väldigt omskriven. Det har skrivits mycket om honom, både fackmässigt och litterärt, skönlitterärt. Så jag måste hitta någon egen vinkel. Mm. Och då kom jag av en händelse på då att Levillestadius löser ett mord. Och det var så vansinnig titel, eller så knäppt. Men som författare har man ganska låg självcensur. Så efter det första, så kan jag inte göra. Så kom nästa tanke. Ja, men det var ju jättebra idé. För det har ingen gjort förut. Nej, det här är ju en sorts Tornedalens Sherlock Holmes. Som det visar sig. Ja. Oerhört skicklig. Och man kanske kan, om man hårdrar det lite grann, säga att han så småningom skaffar sig en assistent. Ja. Jussi. Men det ska vi komma tillbaka till lite senare. Precis. Men jag tänkte att vi skulle stanna för den här väckelsepredikanten. Till att börja med. Och han fick ju fart på en väckelse som ju... ja, den lever ju fortfarande. Den har det väl, man har ju sagt ibland att bor man i Tornedalen så är man antingen lestadian eller kommunist. Ja, det ligger mycket i det. Men alltså, hur kan det komma sig att han kunde få igång en väckelse med den här... svavelplånet som han ändå hade. Det var ju ingen, han strök ju inte folk med hårs, utan han var snarare tvärtom. Ja, han var från prästsläkt ska man komma ihåg, men samtidigt var han uppvuxen i ett, ja, faktiskt ett fattigt hem i Jäckvik i nordligaste delen av Sverige. Så trots då svåra materiella förhållanden och också svåra hemförhållanden, hans far var förmodligen ganska dåligt ölsinne brukar det sägas då. Det förstår man ju då att det kanske betyder alkoholism och våld i hemmet. Men han hade säkert en intelligens i grunden, precis som sin bror, sina två bröder. Och också en drivkraft som gjorde då att han blev så småningom präst, utbildade sig i Härnösand och i Uppsala. Och han började då att predika upp i Karesuando, längst upp i norr. Och det första han måste göra var att lära sig språken då. Och det var alltså nordsamiska och tornedalsfinska. För att helt enkelt nå människorna, inte svenskan, för det förstod de inte.
Och där någonstans har du hemligheten med att han nådde folks hjärtan. Mm. Han pratade på deras eget språk, inte bara rent språkligt utan även bildmässigt. Han tog bilder från den samiska mytologin till och med. Han kunde tala om de här, ursäkta nu språket, då, hororna som ligger under jorden och lockar ner dig i synd. Va? Och då använde han alltså en metafor som finns i samisk mytologi, att du har underjordiska vättar, skulle vi säga på svenska, som drar ner dig i synden. Och sen, vi ska inte kanske prata så länge om väckelse, men det var lagen som gällde. Och ni som kan den religiösa terminologin, det betyder straff och synd och avgrunden närmar sig. Sen genomgick han en livskris, väldigt kraftig, och då började han föra in evangeliet. Det finns förlåtelse. Och den kanske inte kan komma enbart direkt från Gud eller direkt från en präst, utan den kan kanske komma från en lekman, lekmannaförlåtelsen. Ja. Och det lever ju kvar fortfarande i vegetarianismen. Ja. Den är väldigt viktig. Ja. Men just det här, alltså att använda svavlet, det var ju alltså, han skrämde väl bokstavligt talat livet ur människor. Och helvetet var ju inte bara en metafor för saker och ting, utan det var ju en ytterst realitet under den tiden. Ja, man visste väl, alltså, sköter du det inte så går det åt helvete. Och super du för mycket så går det åt helvete. Ja. Och det är inte bara bildligt, utan det är bokstavligt. Ja. Och dessutom så var han ju oroad över situationen i församlingen. I Karesuando var de ju så fattiga, människorna. Det var en väldigt stor nöd. Sen kom han till Pajala som hade det ekonomiskt bättre. Men då beskriver han Pajalas befolkning där jag nu bor. Då. En tredjedel är krögare. En tredjedel är fyllhundar. Och sista tredjedelen är fattiga uslingar som behöver bidrag för att överleva. Ungefär som idag, kan man säga. Nej, så att han hade, men skillnaden var att i Pajala fanns då en överhet. Och jag brukar tänka mig hur det kunde ha gått till på gudstjänsterna. Han predikar och han skrek inte, alltså som han återbildas som en skrikande, svavelosande människa. Nej, han talade lugn och klar stämma och hade en vacker sångröst, bevittnas det om. Men det var orden gick in och då började så småningom människorna gripas av likodoxia, kallas det på finska, extas. Man börjar alltså resa sig upp, få visioner, känna Herren, ja, det är ju heliga ande som börjar närvara oss. Mm. Och mer eller mindre stiger alla upp och det blir som ett hav av rörelse i hela församlingen. Utom längst fram, för där sitter borgarna, Solberg, brukspatronen, kron och länsman och sitter blickstilla. Och ser hur arbetarna omkring dem liksom reser sig och ställer sig upp. Och vi vet ju nu med facit i hand vad det leder till. Det blir ju revolutioner och en helt ny och världsordning. Och det stadis anar nog att något av den kraften ska komma. Ja. Men de tyckte ju inte om det. De krävde ju bort med de här rörelserna och extaserna. Och prata med svär inte så mycket, prata inte så grovt. Nej. Och de anmäler honom också för domkapitlet. Jajamän. Och så kommer biskopen i Luleå ska ha rätt. Härnösandsbiskop. För ja. Luleå fanns inte på den tiden. Nej. Nej, just det. Och åker med båt den långa vägen upp då. Och det visade sig att det var en av hans gamla lärare dessutom. Ja. Det gick ju bättre för honom än vad kanske de som anmälde honom trodde att det skulle göra. Ja. Men han... Ja. Både och, alltså han fick ju en del stryk också. Men han var, Lestadius, han gav sig inte. Han var en sån där tjurig norrlänning. Det gick inte att stoppa honom alltså. Vi kanske ska lämna väckelsen ett tag här. Ja. För att jag tänker, när du porträtterar honom. Du har sagt att han var ingen svavelosande predikant. Han talade milt till folk. Han använde ett bildspråk och så vidare. Men när du beskriver honom så är han också ganska småväxt. Han var kort, ja. Det är ingen stor människa. Nej. På det sättet. Han är väl också ganska skitig. Ja, det är faktiskt sant. Ja. Och han kom från ett fattigt hem och hamnade i Härnösand och i Uppsala. Och det beskrivs då att han for illa där alltså, för att han blev hånad av studiekamraterna.
Och det är väldigt enkelt att som idag använda ordet mobbning. Han blev säkert mobbad för att han var så fattigt klädd. Och folk försökte hjälpa honom då med att skänka kläder åt honom. Det sägs att han under hela sitt liv hade bara en enda prästutstyrsel, alltså för gudstjänsterna, som han ständigt använde. Han var långhårig, flottigt hår, och det blev till och med så att han var stolt över det, för det visar att han inte är bunden till det världsliga. Så han ville nog gärna stå fram som den här arbetare, lite lurviga människan. Och så var han nerrökt med en pipa som han ständigt sög på. Han rökte. Och idag, alkoholen är ju förbjuden eller inte önskvärd inom laestadianismen, men snusa får de göra och röka. Så det ser man ofta laestadianpredikanterna göra faktiskt, fortfarande idag. Följer man sin mästare där, ja. Men sen så var han var ju en vetenskapligt skicklig botanist. Absolut. Han kunde ju alltså se och kartlägga och göra, fick också blommor uppkallade efter sig. Ja. Och det där går ju sen igen när du sen plötsligt gör honom till Tornedalens Sherlock Holmes. Ja. Alltså att vara botaniker, han var ju en fantastisk vetenskaplig på det sättet. Och det kom från hans äldre halvbror som lärde han i grunderna i botanik. Och nere i Uppsala så fick han ju de bästa botaniker, ni vet Uppsala, Linné och den traditionen. Wallenberg hette ju en av hans lärare som verkligen lärde honom i botanik. Och han var säkert funderade på att ta den karriären istället för prostyrket. Och så var han också, han beskriver sig själv som ambitionsdjävulen drev honom. Och vad kan vara mera tillfredsställande av det än att upptäcka någonting som inte finns, som ingen annan har upptäckt, alltså en ny växt till exempel. Så att det var ju som en tävling bland de unga studenterna att åka ut. Ja. Och här uppe hade han ju fördelar, för han tålde ju klimatet, han kunde ju vandra. Han tålde myggen, vilket säkert inte så många från Uppsala gjorde, utan så han hade en lysande, och så hade han ett mycket skarpt öga. Han kunde upptäcka växter, och det fanns ju inga kameror, utan han ritade planscher med sin penna. Man ser hur fantastiskt fina detaljer han återgav. Och då är det ganska enkelt att dra ut det lite grann och tänka att om han upptäcker fotspår, hårstrån, andra saker som ligger, så kan han se det också. Det var just, det är ju så han fungerar när han plötsligt ger sig in i det här morddramatiken, som vi inte ska berätta så mycket om, för jag tycker folk ska läsa boken. Ja, precis. Men jag tycker vi ska stanna för Jussi, ja, som ju är den här ganska nojdungen som han kallas. Han, ja, han har en mamma som är, han är same, han har en mamma som är nedsjupen och som inte egentligen vill ha honom, skulle jag tro, och som kallar honom för en ond människa. Precis. Och han är inte sedd av någon, han har en syster som fortfarande är kvar där, men själv så ger han sig ut på vandring då och har egentligen aldrig träffat vettiga människor. Nej. I alla fall inte innan han dyker upp i din bok. Ja. Och, sådär. Och då har han ju då fördelen, kan man säga, att träffa Lars Levi Laestadius. Ja. Och varför? Ja, pojken här, han rymmer ju och ger sig av ut på stigarna när han är i 10-årsåldern från de här hemska hemförhållandena. Och möter då plötsligt den här märkliga man i prästrock, svartklädd, som stannar till och börjar tilltala honom. Först på finska, sen på samiska. Och till sist så bestämmer prosten sig för att ta hem Jussi till prästgården. Och där börjar han ju leta i kyrkböcker. Han frågar, vad heter du? Och pojken säger till sist att han heter Jussi. Och då börjar han leta i kyrkböckerna efter en, inte Jussi, man skrev inte de finska namnen, utan han kanske hette Johan eller Johannes eller någonting sånt. Och någonstans i 10-årsåldern, det är prosten som för kyrkoböckerna. Och han hittar inte någonstans en pojke i den åldern. Och inser att här finns en människa som inte existerar egentligen. En människa som inte finns. Och då tar han sin penna och doppar den i bläcket och så skriver han ner då, Johan. Och frågar, vill du heta i efternamn? Och de diskuterade lite lätt och så får han heta Sieppinen. Ja, hur gammal är du då? Ja, ska vi säga att du är 10 år? Är det okej? Okay? Ja, det är
10 år gammal. Du måste ju ha en födelsedag också. När vill du bli född? Det är inte alla som får välja sin egen födelsedag. Ska vi säga gårdagen när vi möttes? Igår, vi tar det som din födelsedag då. Och så skriver han in då Jussi Sieppinen med födelsedatum med egen hand. Och från den ögonblicket så finns alltså Jussi för första gången i sitt liv. Och utifrån den att bli nedskriven så får han sen då lära sig bokstäverna och skriftspråket och bildning via Lars Levi. Alltså vad som händer där, det är ju faktiskt en skapelseakt. Ja. Här blir han till, det igen tack vare Lestadius. Och sen får han också lära sig bokstäverna. Precis. Ordet som ju är så viktigt för verkligheten också. Han blir till slut en skrivande människa. En människa som också lär sig av Lestadius. Ja. Det kommer mycket emellan ska vi säga, men till slut är han ju där. Och man kan tänka sig, varför gör prosten det här? Alltså ta till sig ett fattigt barn. Och jag har tänkt mig att ungefär 3 år innan det här skedde, rent biografiskt, så hade han en son som hette Levi. Det var ett tvillingpar. En pojke och en flicka som var, så hade fötts. Och det var, och båda var ju Lars Levis, alltså prostens älsklingsbarn, speciellt den här lilla Levi. Och båda barnen drabbas av mässling. Flickan överlever och hon blir gammal, men Levi han dör alltså 3 år gammal. Och det var en av de livskriser som han smärtade honom djupast. Och man kan tänka sig att han gick omkring med den här sorgen och så plötsligt så ser han den här lilla pojken som han tar till sig och kanske blir en slags ersättning för Levi. Precis, ja. Det är 2 karaktärer i Lars Levi Lestadius liv som är de viktiga, och det är Levi, förlusten av Levi. Och så är det den här Maria-gestalten, den här kvinnan som också bidrar till väckelsen. De 2 är de starkaste i hand. Men det som är lite spännande också, när Jussi då, om man får använda ordet, mognar, eller så, så plötsligt så upptäcker han att alltså böcker betyder mycket. Och han tycker att det borde finnas särskilda hus med böcker, och då säger prosten att det finns något som är bibliotek. Ja. Det finns bibliotek. Gör det, säger Jussi. Ja, det finns i Härnösand och det finns och så vidare. Och så säger då Jussi, ja men om det finns bibliotek, vad ska vi då med kyrkorna till? Ja. Och det är första gången som också prosten verkar tvivlande på sig själv. Där han är inte alldeles klar över vad det där är. Nej, den här tiden är spännande för oss i Tornedalen och i samisk land, för att det är någonstans då vi föds som moderna människor, för det var det ju jakt och fiske och nomadkultur. Från den tiden, mitten på 1800-talet, så kom alltså utbildningen genom missionsskolor och så småningom läskunnighet i större grad, och det kom ju att göra oss till de vi är idag, alltså jämbördiga med er som sitter här. Och jag har bara 3 generationer bakåt i min släkt hittat analfabeter. Plus då att man kan ju diskutera om min far då, som hade tornedalsfinska som modersmål, var analfabet på det språket. Alltså man lär sig inte att lära sig att skriva på finska eller samiska om man inte råkade det. Så det är den där nya tiden, och att ge kunskap till de fattiga, till de obildade. Ja, vad var hans mål? Jo, det var ju att de skulle kunna läsa Bibeln, att bli kristna. Men kunskap kan också användas till andra saker. Upptäcka orättvisor, kanske vilja förändra samhället, analysera orättvisor och börja plötsligt få tankar om som leder till vårt 1900-tal och 3 världskrig och revolutioner. Bara till slut innan vi är färdiga nu. Vi koka björn. Ja. Vi måste fråga varför heter den så? Och den här björnsymboliken står ju för någonting av ondska mitt uppe i alltihopa. Ja. Det är ju, björnen är en symbol för någonting i den här. Ja. Alltså, det finns ju mycket bevarat av Lars Levi Lestadius. Han har beskrivit syner han hade. Han menade att de var av andlig natur. Alltså religiöst andlig natur. Och den här björnen beskriver han någon gång. Han hade legat och sovit. Och plötsligt så märker han hur hela sängen börjar skaka under honom. Alltså ni kan ju föreställa er, ni ligger i er säng och plötsligt så börjar den röra sig. Och när han tittar under sängen så är det en björn som ligger där. En vuxen björn som har tagit sig in under sängen och försöker ta sig ut.
och med den enorma kraften. Och då kan man ju undra då, freudianskt eller trosmässigt, vad är det där för någonting? Vad är det? Vad står det för? Och det kan ju vara den här, vad ska vi kalla det, dåligt samvete. Det kan också vara, jag har spekulerat, en annalkande psykos möjligen, alltså. Någonting som hotar att ta över. Brist på kontroll, alltså. Mm. Och det är ju hela tiden, han var ju så själv kritisk. Han hela tiden ifrågasatte alla, men hårdast sig själv. Mm. Och jag är säker på att hade han suttit här nu i publiken, så hade han rest sig upp och slagit näven i bordet och tagit över den här scenen och sagt hur det var egentligen. Och blivit ovän med både dig och mig, och för det blev han med alla han träffade. Ja, och för att undvika det så tycker jag vi ska inte ge honom chansen nu, så vi slutar här. Och jag tycker ni ska läsa den här boken, för den har som sagt många bottnar. Och man kan spekulera mycket i det här. Också om döden som verklighet. Ja. Och sådär. Så att, ja, tag och läs, som det heter i skriften. Tack ska du ha. Tack så hemskt mycket. Thank you.